Ja, det var i den tredje perioden som allting lossnade. Det var då Jakob Johansson gjorde det där målet som egentligen kanske inte borde vara ett mål. Och sen gjorde Alexander Johansson ett desto snyggare mål. Och sen kom ett sånt där slumpmål igen, Jesper. Vad var det som hände vid 3-0? Jamen, jag får en puck upp på blå och jag vill inligen bara lägga den på mål och hoppas på en retur någonting. Men den gick in, så det var riktigt skönt. Det måste vara ditt livs snyggaste mål. Nej, inte det snyggaste mål, men det var ett helt okej mål och det var ett bra första mål, tycker jag. Nej, det var väl lite stängd match. Vi kom inte upp i vår standard och de spelar med tre man högt i banan, så det är tajt. Och inget mål av Henrik Björklund, hur kommer det sig? Nej, två mållösa matcher nu. Ja, vi kommer väl inte vara en femma, kom väl inte upp i riktigt den standard vi haft tidigare, men ja, får se till att ta det nästa, det gick bra ändå då. Det kändes som en sån här kollektiv suck när det här första målet kom. Ja, och det var det väl också, tyckte jag. Jag vet inte vad det borde på, men vi fick ingen fart under skridskorna och vi stod stilla och det blev lite det här gamla jommet att man tittar lite på varandra och väntar på att du ska göra det istället för att man själv tar tag i det. Men vi hade en riktig turstuds där och sen tyckte jag efter det så flöt det på mycket bättre. Hur viktigt är det för dig att göra mål? Ja, alltså det självklart det är viktigt, men jag har inte fokuserat så mycket på det. Om det viktigaste för mig är att laget vinner. Om laget vinner så är det inte så viktigt att jag gör mål, men självklart det är skönt att göra mitt första mål. Hur märks det? Jag tyckte från läktarplats så kändes det lite nervöst idag, lite spänt. Ni måste vinna, ta 3 poäng. Var det så för er också på isen? Ja, det var en lite konstig match idag. De spelade riktigt tajt och spelade mycket defensivt och dumma puckar, så jag. Och vi spelade inte vår bästa match heller. Men vi har brugt tålmod idag og venter på tredje period, og vi ved, at vi er rigtig bra i tredje period, og så det var skønt at gøre 3 mål og vinde matchen. Du Leksand borte og så Malmö hjemme. Tufft program. Ja, det er 2 rigtig bra matcher. Det ser bra ud, om vi vinder de 2 matcher. Så det er bare at tage 1 match af gangen, så kommer det blive rigtig bra. Hvorfor skal man komme og titte på jer nu då, i slutomgångarna, om du titter ind i kameran? Jamen, ni skal komme og kolla på os, fordi vi er rigtig bra, og vi vil gøre alting, vi kan for at komme op i Elitserien.